Ja, da tror jeg vi begynner å bli fylt av I salen. Velkommen tilbake etter lunsj. Håper jeg alle synes at suppa har smakt fortreffelig. Og fantastisk godt brød, synes jeg det var da. Ikke på lav karbo-diet, for å si det sånn. Høy karbo, snarere høy karbo. Men nå vi altså I andre omgang av innlederne, før vi da åpner opp for kommentarer og innspill fra salen. Og førstemann ut her, dette blir på en måte den tredje innfallsvinkelen til tematikken. Tredje innleder Juni Råk Høyseth. Hun her I kraft å ha egen erfaring med spiseforstyrrelser. Hun er leder for brukerrådet ved Capio Anoreksisenter I Fredrikstad. Det altså en behandlingsinstitusjon for folk med spiseforstyrrelser. Men det som veldig viktig å understreke at Juni nå frisk. Veldig vanskelig med denne mikrofonen, beklager. Hun har også drevet mye forebyggende arbeid selv, samtaler med ungdom, og holdt grupper om motivasjon og grunner til å bli frisk for ungdom. I tillegg til det så har hun faktisk utdanning innen dramateater og formidling mot barn og unge, men I den sammenhengen her så det hennes personlige erfaringer som vil være utgangspunktet for refleksjon omkring forestillingen. Vær så god, Juni. Yes, først av alt så har jeg lyst til å takke for en veldig fin forestilling som jeg tenker at veldig, veldig viktig. Og det en forestilling, det den eneste forestillingen som jeg har sett som dreier seg om denne type problematikk som virkelig har grepet meg og som berører meg veldig dypt. Og det et kompliment til kunstneren her. Når det sagt, så det jo en grunn til at denne forestillingen har blitt stoppet, og det jo da fare for smitteeffekt og symptomimitasjon. Det et veldig fint ord. Og jeg har jo, som Camilla sa, en fot litt sånn innenfor forskjellige ting her nå, og jeg tenkte jo at I utgangspunktet at det var veldig, kunne være veldig greit å både ha litt den kulturfaglige kunstfaglige vinklingen på ting og den liksom spiseforstyrret greia, men det viste seg å ikke være så veldig lett, fordi jeg ser ting fra begge sider og har jo mine tanker om sensurering av kunst og så videre. Så nå tenker jeg at jeg bare nødt til å legge, nå kommer jeg til å legge fra meg alt som har med liksom det kunstneriske og det sånn grunnleggende syn på det, og bare snakke ut fra mine personlige tanker og sette meg litt inn I hva denne forestillingen ville gjort med meg når jeg var 14 og allerede syk. Jeg vet ikke hva den forestillingen her gjør med folk som friske, for det var jeg ikke, så det kan jeg på en måte ikke helt sette meg inn I. Så det her sett fra et brukerperspektiv med null kunstnerisk innsikt. På en måte, hvis det greit. Så jeg tror jeg setter liksom litt sånn meninger og sånt, kanskje litt på spissen, kanskje blir jeg den store stygge ulven her, men det I hvert fall, det mine erfaringer og mine tanker. Og jeg tenker, når dere, nå tenker jeg på dere som at dere kanskje ikke har noen personlige erfaringer med spiseforstyrrelser, for det noen som har det også sikkert, så tenker jeg at dere sitter og ser på denne forestillingen og tenker, For det en ubehagelig forestilling, og det ganske jævlig å se, og det ganske sterkt. Og der dere sitter og tenker, så ville jeg sitte og tenkt, og her det en veldig stor forskjell på æ og å I alfabetet. Fordi jeg ville tenkt, det der med den tegnestiften, det har jeg aldri tenkt på. Aldri tenkt på den tegnstiften jeg, og så mange arr hun har på armene, jeg har ikke så mange arr. Og så ville jeg tenkt, hva var det hun sa? Var det 1200 kalorier, en halvtimes løping, 80 sit-ups? Var det det hun sa? Så flink ikke jeg. Eller så ville jeg tenkt, kanskje jeg ville tenkt, jeg flinkere enn henne. Ikke sant? Det fungerer faktisk sånn at det kommer inn et konkurranseinstinkt som helt enormt I det her. Og man kan også tenke seg, altså jeg vet at noen tenker, og kanskje kan jeg tenke litt sånn også, at det veldig godt å se en sånn forestilling, at det andre som
tänker det samma som mig och det är alltså det ser man alltså för detta är en vanvittig äkta föreställning upplever jag alltså det träffar det är som det är rätt och slett och det ska väldigt mycket till för att klara och lage en sån föreställning tänker jag men då jag var 14 så hade tror jag inte jag hade följt det som liksom gott jag hade inte tänkt den det är gott att det andra har det sån jag hade inte varit I stånd till på en måte identifiera mig med känslor för att när du är väldigt väldigt anorektisk så har du inte känslor det är nog av grunden du sulter bort känslorna dina ikke sant då var jag I en sån jag brydde mig inte om något annat än att det där alltså jag kan göra sån och sån jag är flinkare jag konkurrerar jag och det är det jag vill alltså för mig så ville det varit en uppskrift och det tänker jag är det är ju skummelt men jag menar inte att man inte ska ta upp vanskliga teman alltså jag menar inte att man inte ska snacka om ting att man inte ska liksom skyva ting från sig jag tror att konst är alltså ett jätteviktigt ingångsport ofta till att kunna ta tag I känslor det rör vid folk och så är det men det är nog med att det är något som är speciellt med spisförstyrrelser det är alltså det är vanskligt att behandla det är vanskligt att ha det är vanskligt det är komplext jag skönner egentligen inte helt själv vad som sker och men så är det en skillnad då på detta med vilket temar alltså man kan lage en föreställning med väldigt allvarliga teman. Jag tänker man kan lage en föreställning som drejer sig om sexuella övergrepp, om våld, om diverse andra väldigt häftiga ting som kan vara självklart jättevont för dem det gäller och obehagligt för andra också. Och se det kan vara väldigt väldigt starkt och obehagligt, men jag tänker ju att konst ska kunna vara obehaglig. Det ska kunna vara vont och visst det verkligen rörer så är det ju bra konst. Men så är det en skillnad när det kommer till spisförstyrrelser och självskading och när det kommer till våld och andra sådana allvarliga teman för övergrepp är det inte du som gör mot dig själv. Det är ett faktum att det är någon andra som begår den förbrytelsen och det är inte din skuld själv om man sitter gärna med extremt mycket skyldfølelse I en sån situation. Men spiseforstyrrelser och självskading är en förbrytelse som du gör mot dig själv. För det om du kanske inte önskar det eller alltså man är ju sjuk, men det är ett faktum att det är du som tar upp den kniven och kutter dig. Det är du som sticker fingern I halsen och spyr. Det är du som löper 3 timmar för att du har spist en baguette. Och när man får alltså I denna föreställningen så får man konkret uppskrift på hur man ska skada sig själv. Jag reagerar inte på det konstnärliga uttrycket sånt sett. Jag reagerar på att det är utelukkande texten som är problemet I den föreställningen här. Det är rätt och slett bara texten. Jag syns dansaren är fantastisk. Rätt och slett. Och jag liker väldigt gott. Jag liker väldigt väldigt gott det konstnärliga uttrycket, men I mitt tillfälle så ville detta här varit skadligt. Rätt och slett. Och nu I vuxen ålder och frisk så när jag så föreställningen har jag ju också sett den på film själv om jag nu är frisk så tog jag med och tänkte nettop den där vad var det hon sa hur många kalorier var det hon hade spist och hur länge hade hon löpt. Och så att jag tänkte lite på det så tänkte jag sån Jag var flinkare än henne där, men så gick jag inte så långt faktiskt. Alltså jag sitter fortsatt med de tankarna. De är inte farliga för så vitt, men det säger ju mer om att det är en föreställning som träffar. Har jag lång tid? Har jag någon tid igen? Jag har ingen tid igen. Jag har många fler punkter, men det Nej, men så det kan jag tänker alltså det blev ju lite tatt upp här detta med att man får ju alla dessa triggertingarna alltså via bloggar via media
Jo, det gjør man. Blogger for så vidt. Altså, det noe man oppsøker selv. Det et valg. I teorien, i praksis, så funker det jo ikke sånn, men i teorien så det du som går inn på internett og trykker på den knappen, får opp den bloggen. Dette jo, hva var det kalte det? Tvangsteater. Så dette må man se og kan ikke forsvare seg mot det. Og jeg har egentlig en del til å si om det, men jeg har en stor følelse av at dette ting som kanskje kommer opp i debatten, vil jeg tro. Så jeg kan jo egentlig spare det til det, men det også egentlig har lyst til å si jo, jeg vet ikke om denne, altså om forestillingen laget for å virke forebyggende. Det vet jeg, altså jeg vet ikke om den det, men sett at den det, så jeg ikke så sikker på, nå setter jeg ting litt på spissen da, altså jeg ikke så sikker på at den kommer til å fungere på den måten, jeg ikke så sikker på at folk vil få en dypere forståelse av dette her, nå tenker jeg ungdom da, 13-14-åringer, jeg kanskje litt redd for at den vil kunne bidra til at de som syke, de som har psykiske lidelser, kanskje kan bli sett på som enda rarere enn det de Det det også altså, fare for det da, hvis man ser på den siden. Spare resten til debatten, eller? Ja. Jeg merker at jeg kan snakke veldig, veldig lenge, men ja, sier det holder der. Da ser dere litt om hva jeg tenker.